Jag ska visa att arean för blomrabatten i figur 2 kan beskrivas enligt det här sambandet då, om trädgårdsmästaren använder 6 meter gräskant. Och I uppgiften får jag också veta att den här längden BC är lika lång som CD, alltså den där längden. Så jag betecknar den här BC för A och jag betecknar den där för A. Då får jag att den längden plus den längden plus den längden plus den längden ska bli 6 meter tillsammans. Så x plus a plus x plus a är lika med 6. Jag har alltså två stycken x plus två stycken a som är lika med 6. Jag faktoriserar ut en 2, så får jag 2 x plus a är lika med 6. Dividera med 2 på båda sidor så får du att x plus a är lika med 3. Och sen vill jag bryta ut a så jag subtraherar med x på båda sidor. Så a är lika med 3 minus x. Sådär. Då är jag klar med första delen av uppgiften. Sen så ska jag teckna ett uttryck för arean. Så skriver vi då arean som beror på x. Då. Den är ju då detsamma som den här ytan som är då X multiplicerat med A. Så X multiplicerat med A. Och så sen har vi då adderat med den här ytan då, plus. Och nu var ju A hela den här sträckan här och den här sträckan är X. Så då måste den där sträckan som är lika lång som den sträckan vara A minus X. Så arean för den här ytan är det samma som x multiplicerat med a minus x. Så jag får då x parentes a minus x. Sådär. Och så skriver jag lika med lika med. Och här a x gånger a. Jag vet att a är det här så jag byter ut a mot 3 minus x. Så får jag x parentes 3 minus x. Så plus x parentes A1 byter jag ut mot 3 minus x. Minus x, slut. Lika med. Multiplicerar in x i den första parentesen. x gånger 3, det är 3x. Minus x i kvadrat. Sen är det plus x, parentes. 3 minus x, minus x, det är minus 2x. Lika med. Jag har 3x x minus x i kvadrat multiplicerar in x i parentesen plus 3x minus x gånger 2x det blir minus 2x i kvadrat lika med lika med 3x plus 3x det är 6 stycken x minus x minus 2x i kvadrat det blir minus det här, 3 stycken x i kvadrat x i kvadrat och där har jag kommit fram till arian vilket skulle visas. Sådär, och då är jag klar.